Gislavs läge, där de senaste åren byggts många nya bostäder, hyser en stor och fin fritidshamn, men också en liten allmogehamn med bryggor för en stor uppsättning fina gamla veteranbåtar. Här ser man tydligt skillnaden mellan sydkustens lätta strömlinjeformade snipor och ostkustens mer bastanta och bredhöftade båtar. I det lilla fiskemuseet berättas också om både fiske och båtar. Allt drivs av hembygdsföreningen Sirmiones skeppslag, ett namn som är taget från den allra första båt som föreningen rekonstruerade.